Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Jag tänkte sticka upp och hämta jag står utanför nu. Jag vill inte sticka in den igen. Alltså polisstation? Ja, jag är vid polisstationen nu. Vart är du? Där bilarna står. Där var då? Vart tror du du var? Där bilarna står man vid polisstationen. Tom? Heter jag Tom? Nej, men vad fan är det fel? Men vart är du? Vadå är där polisbilen nästan? Jaha, polisbilen nästan. Så är det inte. Nej, men åh! Vadå, vart? Bilarna, alltså där kriminalbilarna står. Jaha, där. Ja, men då måste jag sticka tillbaka till min lampetin. Jag är lite oförståndig. Vad heter det så? Vad heter det? Heter det så? Nej, inte. Men jag backar till dig då. Ja, jag ser det. Ja. Ja. Jag kan länka den om du vill. Han heter TSA Gaming International. Vad heter det? International, när man kan söka bara på TSA Gaming. Sök bara på det så kommer hans kanal komma upp. Hur många prenumeranter har du? Vad sa du? Nej, inte när man kör med primary gun. Jag får ju panik. Nej, började det ens så här? Det får inte ha. Vad fick man det? Nej, sluta nu. Chilla. Nej, chilla. Okej. Nej. Alltså, jag måste bara titta igen. Nej, chilla alltså. Chilla. Okej. Alltså, chilla. Har du kikar? Oj, det är väldigt många planeter. Eller nej, det var det. Jag skjuter om jag skjuter förbi då. Men vi kikar på museerna. Det där finns koden. Men vi ska få en låna under koden. Jag säger bil. Ja. Nu ska vi låna koden. Vi lånar koden. Vad gör vi här? Vi ska sticka och hämta en helikopter. Det här, ja. Du vet när man går upp och sen hoppar man ut. Jag kan behöva den där. Whee! Jag gillar att se vad Chris har gjort. Men inte jag har gjort. Jag bryr mig.
Vad händer? Men vart är du? Vart är du världen? Vart är du? Hallå? Jag är vid museet. Ja, jag är också där. Vart är du? Ja, där. Nej, vi får låna det. Ja, jag hoppar in i sitt kontor. Ja. Ska man vara så? Är det så? Skärgårdshit, ja. Den här är där. Okej, hoppa ner. Så ska du hoppa ner. Hoppa ner. Skjut ner dem. Skjut ner dem. Skjut ner dem. Skjut ner på din helikopter. Ah. Hoppa ner. Vad skriver du då? Skriverna. Hoppa ner. Hoppa ner. Du tar helikoptern. Okej. Ja, jag sätter mig där nere. Skynda nu. Flyg. Vänster. Upp. Vänster. Upp. Snacka om att vi har en bra förare. Okej. Höger. Nej, vi hinner inte. Det gör vi. Hallå? Okej, jag ska hoppa ner. Kör bra nu. Det gör de bra. Hjälp mig. Nej, men här på. Kom och grabba. Kia. Kör fort. Nej, vi hann inte. Nej. Vänta, vänd. Hallå? Var är du? Kom igen. Va? Ser du mig nu? Ja. Kör nu. Nu ser man sig uppe. Nej. Ja. Hallå? Nej, tryck bort den där linan. Tryck bort den, annars kan inte jag hänga. Ja! Nej! Ja! Ja, Jag kan flyga. Jag sitter fast. Oj. Jag flyger. Jag ser tåget. vad ser du? Ja, jag ska råna det. Jag flyger. Jag åker ner. Jag landade. Men jag kan inte hoppa! Ja. Jag gör det. Det är så här, man lyckades inte med att hoppa. Men man blir som, man rånar man liksom.
vart är du? Jag är här. Ja, just det. Jag stannar väl här och hoppar in i den där. Nej! Varför är det så sett? Ja, jag är framför dig. Så. Kan du låsa upp? Jag måste bara äta. Ska du äta? Ja. Men kan du hoppa ur den först? För att låsa upp? Jag tror jag stannar så här. Nej, men på riktigt. Jag ska bara skrota den. Okej, Tim, var är du? Jag har typ kört. Tim, du slår, jag kör. Jag ligger iväg nu då. Men du måste låsa upp! Oj. Nej, men jag behöver inte låsa upp om jag livar. Jo. Va? Ja. Men vad? Nej, jag tror avfall. Ja. Vi fortsätter då. Vi springa. Okej, vi fortsätter. Kan vi råda det här? Jag håller på att vänta. Okej, det var uppe. Nej. Den är där. Vi har kikon. Det här är bara pingvis. Det var inte riktigt dör jag. Jag är situationen från idag. Det är där. Jag tror inte att titta på bana. Hur mycket pengar har vi? Eller vi kan börja så här i och för sig. Ska du ha den? Ja, seriöst. Svart är det. Det har ju lärt sig. Jag vet inte om jag kollar på det. Alla läser. Jag vet inte om ja, men vi köper den svarta. Vi köper den. Den som det. Det där. Den här borta. Det skulle jag kunna. Det är fint. Jag är typ 100%. Det är bra.
på något sätt.